Hej och välkommen till Livs-TV. Jag heter Fahim och vi är nu i kårhuset i Solvägatan 22. Och anledningen till det handlar om en stor arrangemang som ska ske för nästa år 2011. Och det handlar om mångfaldsrunda. Och idag är en sådan dag för att förbereda för en sådan stor arrangemang under namnet Inspirationsdagen. Som ni ser bakom mig finns det massor med människor. Mer än 100 personer har deltagit av olika föreningar och organisationer. Sen klockan 9 har börjat aktiviteterna här. Och vi kommer att vara med dem och fortsätta hela dagen till klockan 16. Under tiden kommer ni också även se några intervjuer som vi har gjort med olika organisationer eller personer med anknytning till olika föreningar. Så fortsätt titta på oss. Är det inte fantastiskt trots detta väder, en sån stor församling? Vi borde ge varandra en stor applåd, men välkomna allihopa till denna inspirationsdag inför mångfaldsrundan 2011. Vi börjar lite tidigare denna gången. Ska vi se här om jag får bild också. Det är faktiskt lite av ett jubileum denna gången. Det är femte gången vi kommer att arrangera mångfaldsrundan som en hel vecka faktiskt. Det började 2007. Såg programmet ut så. Följande år 08 på det sättet, 09 och så för detta årets eller det gångna årets rundas program såg ut så här. Om ni tittar er omkring lite grann så har vi försökt påminna oss om att det här har hållit på ett tag. Bland annat genom att sätta upp en liten utställning med gamla blädderblocksblad från våra diskussioner. Det är inte konstnärligt arrangerat, men ni kan gå in och runt och titta lite grann på vad vi har sagt under de gångna åren. Sen längst bak i lokalen sitter en vepa. Den är en 8-9 meter lång. Den beskriver hela den här processen från början till slut. Så att nu, idag, befinner vi oss ganska långt till vänster i den här processen. Och vi ska framåt, fram i april, gå till höger då till, och bli mer och mer konkreta. Det började ju som en integrationsdag. Och det här är ett uppdrag som vi har ifrån kommunfullmäktige att arrangera en vecka som det är nu för att uppmärksamma allt gott som görs när det gäller integration och mångfald i vår kommun. Men det började som sagt som en integrationsdag och vi har faktiskt en av de personerna här idag som startade, var med och startade detta. Han heter Ruben Aguilera. Kan inte du resa upp? Och ge Ruben en liten applåd. Så man kan säga att lite grann upphovsmannen till det. Och jag hoppas att du känner att vi är på rätt väg. Presentera dig själv. Ja, jag heter Ruben Aguilera. Från vilka organisation du är här? Ja, jag kommer från LIFS och det är paraplyorganisation för invandrarföreningarna i Lund. Som du vet, idag är inspirationsdag och det är en sådan dag som man förbereder för kommande året 2011 när det handlar om mångfaldsrunda. Och vi har hört att du har varit med från början när det startades mångfaldsrunda. Stämmer detta? Ja, det stämmer. Det är 2001 som jag fick i uppdrag från kommunalfullmäktige att ordna de första integrationsdagarna i Lund. Och det var en del av mångfaldsplanet som redan hade beslutat inom kommunalfullmäktige i Lund. Så jag fick ett uppdrag och
Och jag fick jobba inom kultur och fritid i detta syfte. Och samordna alla myndigheterna som blir inblandade från första början i de här integrationsdagarna. Mycket intressant. Idag har du deltagit. Hur har gått hittills, tyckte du? Jag har blivit mycket så kallad brainstorm, mycket genarbete. Därför att vi fick flera frågor som vi fick reda ut i grupp. Och detta kräver att vi fick samtala med varandra, kommunicera med varandra och kräva från andra och från oss att idéer skulle komma fram utifrån den verksamhet som vi redan har i olika organisationer och föreningar. Så på ett sätt menar du att det var en inspirerande dag att knyta kontakt med andra grupper och organisationer? Ja, det var inspirerande i den meningen man fick ta fram idéer som ligger någonstans i huvudet och genom samtalet och genom utmaningar från organisatörerna. Och sista fråga handlar om integration. Då har vi frågat nästan alla och var och en har sina egna åsikter hur de tolkar ordet integration. Hur tolkar du själv ordet integration? Du jobbar ju jämteständigt med integration. Ja, jag har jobbat sedan 96 faktiskt bara med kultur- och integrationfrågor. På samma nivå kan man säga att jag jobbar för integration genom kulturen. För jag tror att det är jättesvårt att jobba med integration bara inom till exempel på arbetsmarknaden. Därför det ändrar sig hela tiden. Eller inom den sociala sektorn, utan det, om man tar kulturen som en aktivitet som omfattar alla andra aktiviteter, då det blir lättare att folk kommer närmare varandra. Och jag tror integration är ett ord och en idé som överlever även den så kallade mångfaldssamhället som nu håller på att bli ifrågasatt nu för tiden. Men integration betyder att träffa varandra på lika villkor. I det här fallet invandrarna och svenskarna träffar varandra på lika villkor. Och det är meningen med integration, tycker jag. Och hittills har vi samarbetat mycket med kommunspolitiker och andra organisationer. Hur långt Lunds kommun har kommit i den frågan när det handlar om att vara mångfaldig? Ja, planet formulerades tror jag år 2000. Det är ganska sen. Men ändå man har jobbat ständigt för att förverkliga den. Och vad jag förstår att också LIFs uppgift är att övervaka och hjälpa till att det här planet fullbordas. Det har inte kommit så långt som alla vet, men vi jobbar ständigt för att påminna politikerna och också påminna själva samhället i Lund att det är ett mål som man kan inte tappa bort. Det är, att man måste ständigt jobba och arbeta för att nå målet med integration. Ja. Och inte bara vad det gäller arbetsmarknaden utan också inom den kultursektor och inom den också politiska aktiviteten i Lund. Vi tackar så hjärtligt att du har deltagit i TV. Nej, jag tackar de som organiserade det och tackar också LIF som har gett mig chansen att komma hit och vara med på den här intressant inspirationsdag. Ja. Tack så mycket. Ja, alltså ett litet försök att formulera ett syfte för den här dagen. Vi är ju många olika erfarenheter och människor som kommer från många olika rörelser, arbetsuppgifter, uppdrag i kommun och organisationer. Så vi är en bred blandning av kompetenser och erfarenheter kring det här med mångfald och integration. Och det är själva syftet med tanken med den här dagen, att vi ska vara så, en sån blandad grupp. För det är då vi kan ta itu med att spåra upp nya vägar till inkludering som flera står bakom, som många olika grupper, som berör många olika grupper.
Likaså utforska nya former för samhörighet eller solidaritet mellan olika grupper i samhället. Det är också viktigt. Det gemensamma vi har här, det är ju att vi ställer upp på de här värdena. Allas lika värde, demokratiska värderingar, jämställdhet, emancipation. Men vi har våra olikheter med oss och våra erfarenheter med oss i diskussionerna. Då så. Kör vi väl igång, eller hur? Vill du presentera dig? Jag heter Evelina Lindahl och jobbar med ett projekt i Umeå som går ut på inkludering och solidaritet. Så du har kommit en lång resa och tagit tills du kommer hit? Ja, jag åkte hit för att få lite nya idéer och få se hur man kan göra ett sånt här projekt. Mm. Det har också gjorts i Lund ett liknande projekt som det som jag håller på med idag, som heter Transversal dialog. Så att jag kom hit för att få nya kontakter och nya idéer på hur man kan göra, saker man kan tänka på. Hittills halva tiden har gått. Nu är det snart börjar nästa aktivitet och under den här inspirationsdagen. Har du blivit på något sätt inspirerad? Ja, absolut. Både som i min tjänst så att säga, där jag kom hit för att få lära mig så, men också som människa. Att få träffa andra människor och få stöta och blöta idéer och tankar. Så absolut, jag tycker att det är ett jättebra koncept. Hur kom du i kontakt med en sådan organisation som startade just Inspirationdagen här i Lund? Ja, jag träffade Bengt och via min tjänst egentligen. Vi är på något sätt lite kollegor, fast på olika orter. Va? Så därigenom. Så här kändes att det finns något att dela med sig, lära sig och lära ut? Absolut, det tycker jag. Och jag tycker att det är jättegivande att två olika städer också kan samverka mellan de här frågorna. För att det är en fråga som egentligen alla städer borde jobba med. Va? Och det finns mycket, mycket en person kan göra, men mycket mer som många personer kan göra. Så att jag hoppas verkligen på mer samarbete mellan Umeå och Lund och även med fler städer i framtiden. Och gärna fler länder också. Liksom. Det är mycket intressant, men tycker du inte att Lund och Umeå var konkurrenter när det handlade om 2014? Kulturhuvudstad som ni vann? Ja. Ja, vi var väl konkurrenter den gången, men jag tänker att man också var varandras sporrhästar, att man lär av varandra och jag tänker att istället för att tävla med någon behöver inte alltid betyda att man är i krig med någon eller att man är ovänner, utan det kan ju också vara någonting som sporrar en och får en att gå vidare och att man kan samarbeta och hjälpa varandra. Så. Hur samverkar där mellan invandrare och svenskar där uppe när det handlar om integration, planerna från kommunen? Vad tänker du? Ja, jag är inte jätteinsatt i just de frågorna, men som Umeåbo så tycker jag ändå att man ser en ganska stor öppenhet mellan olika grupper och även inom kommunen. Så att det finns en jättebra förening som heter Kulturstorm till exempel, som jobbar väldigt, väldigt mycket med ja, egentligen väldigt många olika minoritetsgrupper, men mycket med invandrare också, att man försöker liksom ha kulturprojekt och stötta och peppa ungdomar mycket och man ordnar satsningar. Nu senast till exempel så gjorde man något som kallas Festival Normal, som var en teaterfestival som byggde mycket på att man tog in teatergrupper som hade funktionsnedsatta aktörer till exempel. Så att jag tycker att det är ett jättebra exempel på hur man kan jobba med integration och jobba liksom kors och tvärs mellan olika minoriteter och grupper som står utanför den så kallade normen. Vi talar om mycket om ordet integration när du hör det. Vad betyder det här ordet just för dig? Oj, vilken svår fråga. Ja, jag tror att integration handlar om respekt för sig själv och respekt för andra. Att mötas utan att för den sakens skull tappa saker på vägen. Alltså att jag tror inte på att man till exempel ska integreras i Sverige, att det ska betyda att man måste bli svensk, att man måste lämna allt som man har varit för att gå in under någon svensk norm. Utan jag tror att det handlar om att bejaka olikheter,
Tycker att olikheter är bra, att acceptera människor exakt som de är, eller inte acceptera, jag tycker inte om ordet acceptans i och för sig, men att inkludera och släppa in människor för det de är, att det finns ett möte, ett jämlikt möte, oavsett om man pratar om invandrare eller om man pratar om andra grupper. Alltså att, på ett sätt menar du att man ska bli integrerad utan att förlora sin egen identitet. Men varje gång när vi ställer frågor när det handlar om integration, varför kommer så många olika uppfattning? Är det så svårt ord det här? Ja, jag tycker att ja, det är nog ett svårt ord kanske. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska svara, men... Så man kan inte hitta en definition just för det här ordet. Är det inte bättre kanske vi ska hitta något annat ord för det som är enklare? Och vad tycker du? Jag har inget bra ord så här på studsvammen. Men absolut, jag tycker att det finns någonting, ett annat ord man skulle kunna skapa, absolut. Tack att du gav din tid. Tack. Tack, tack. Vi ska göra en värderingsövning för att värma upp idag, för att komma ihåg varför vi är här, som heter Heta foten. Och den har vi gjort utifrån diskrimineringsgrunderna, så det kommer vara ett påstående per diskrimineringsgrund idag. Vi har också tänkt lite på att förut, en del har varit här många gånger, en del kanske nya. Vi har ofta pratat om transversal dialog de sista året. Och det handlar om att transversal dialog handlar om att både... Det är en dialog mellan grupper, men det handlar om att både rota sig i sig själv. Vem är jag? Vad står jag för? Vad är min identitet? Och det handlar om att skifta. Det handlar om att försöka förstå den andra människans identitet som vi står mitt emot. Var kommer den ifrån? Vad står den för? Och sen försöka förstå varandra. Och Heta foten går till på det här sättet. Att jag kommer säga ett påstående. Håller ni med mig så står ni kvar. Det är precis så det är här i världen. Håller ni inte med mig så demonstrerar ni ert missnöje med det här påståendet eller demonstrerar att det här tycker ni inte alls stämmer. Då går ni. Ni går vart ni vill men ställer någon annanstans i ringen. Så det är bara att ta och tydligt markera. Ni kan gå väldigt tungt om ni känner att det här var, alltså det var vansinnigt det hon sa. Det är jag inte med på. Är ni lite osäkra så kan ni stå lite på stället och liksom klargöra. Hej, vill du presentera dig själv? Jag heter Cecilia Segersten och jag jobbar på vård- och omsorgsförvaltningen i Lunds kommun. Idag är inspirationsdagen. Det är en förberedelse för nästa kommande år, 2011, så ska bli en mångfaldsrunda som du har blivit inbjuden. Mm. Och är det första gången som du deltar i inspirationsdagen? Ja, det är första gången jag är här. Hur såg ut det hittills? Det har varit jättespännande, intressant, träffat många, många människor som redan nu har hittat på nya grejer vi kan jobba tillsammans med. Det var faktiskt en anledning att man får komma i kontakt med så flera olika organisationer och föreningar som helst. Hittills har de visat olika aktiviteter som bland annat att man ska stå i en stor cirkel och så ska man reagera kroppsligt, fysiskt alltså. Vad tyckte du om det här? Jag tycker det är jättekul. Jag har gjort det många gånger innan. Så jag känner mig ganska bekväm med det. Det är roligt att se hur många som reagerar olika och om alla tycker som jag. Eller, ja. Så vad tyckte du hittills då? Jag tycker det har varit jättekul. Jag har träffat jättemånga människor och haft många intressanta samtal, lärt mig väldigt mycket redan, fast halva dagen bara gått. Mm. Intressant. Och sista fråga som jag skulle ställa. Det handlar om integration. Då har vi hört talas väldigt mycket om det. Vad betyder integration för dig när du hör det här ordet? Jag tänker nog mycket på att
människor med olika bakgrund och olika förutsättningar ska kunna vara tillsammans. Sen jobbar jag med barn och ungdomar med funktionsnedsättning. Jag har tänkt mycket på vad integrering egentligen är. Om det ska vara att de blir kompisar med alla eller man bara ska acceptera varandra. Så jag tycker det är ett väldigt svårt ord. Det betyder nog väldigt mycket olika saker. Tack för samtalet. Tack själv. Det är viktigt att veta vilken etnicitet en person har eller tillhör. Det är viktigt att veta vilken etnicitet en person har eller tillhör. Håller ni inte med mig? Flytta på er. Håller ni med mig? Stå still. Det är bra. Det är många kanske som inte håller med mig. Ta och samla er igen i en liten grupp och diskutera. Gärna några nya ni inte har diskuterat med än i er närhet. Ni som kommer sent, kom in bara och hoppa på en grupp så förklarar de för er. Anna, det kommer folk. Kan du slänga in dem i grupperna? Ja. Ja. Om jag hade intervjuat Jessica så är det jag som ska berätta om Jessicas historia. Medan Jessica är tyst, hon får inte lov att säga någonting alls. Och det är den kanske den största utmaningen ni får idag. Att försöka vara tyst när någon annan pratar om en. Det är rätt jobbigt. Men det är också väldigt, väldigt roligt. Sen går man runt på alla i gruppen så allas berättelse blir återberättad. Som tredje steg så ska ni ta vara på de erfarenheter ni har gjort utifrån de här intervjuerna. Och så ska ni jobba med det som kallas projektspelet. Och jag tror jag skrev så här. Glöm inte watch it. Nu kommer Emma här och ska berätta vad ni ska få göra med alla de tankar och idéer ni nu kommer fram till. När ni då har kommit fram till de här kloka idéerna ni har. Kommer ni fram till oss så kommer jag och Daniel stå vid varsin länga. Oj. Vi har en som startar här och en som startar där nere. Och då kommer ni i fem steg få testa och gå från idé till genomförande. Man börjar här med att ta en handlingsplan. Jag kommer inte säga så mycket mer än så nu, utan ni får mer detaljerade instruktioner när ni kommer fram till oss. Antingen här framme eller där borta. Tack! Vill ni presentera er? Hej, jag heter Emma Redin. Och jag heter Daniel Wolski. Och vi kommer från ett ungdomsdemokratiprojekt som heter Watch It. Som handlar om att peppa unga att uttrycka sin åsikt på olika sätt. Vi har workshops både i Malmö och i Lund. Vi arbetar också väldigt mycket med att arbeta med självförtroende. Att unga ska kunna känna sig deltagande i samhällsprocessen. Att man ska kunna känna att man kan förändra saker och ting i samhället. Mycket intressant. Hur kom ni i kontakt just med den här gruppen som idag är inspirationsdagen? Det var genom Jessica Karreskog som är processledare idag också. Som har haft kontakt med Watch It sen start egentligen. Så blev det en sort aktivitet just här idag. Vad var det anledningen just för det här aktiviteten? Kan du berätta lite grann om det som ni håller på? Vi har någonting som kallas projektspelet.
Man har en handlingsplan här och i 5 steg så går man från idé till verklighet. Det är alltså ett sätt för att materialisera idéer som deltagare här på Inspiration Mångfaldsrundan har för att göra samhället mer integrerat och mer deltagande. Så från idé till konkret handlingsplan, det är det som är tanken med det här projektspelet som vi har arbetat med då. Sådär, nu är det dags att dela upp sig 6 och 6, alltså 6 personer i en grupp. Utse en person som hämtar underlag. Varsågoda. Med idéerna här under eftermiddagen och jobba vidare och även få möjlighet att se varandras idéer. Men det kommer så småningom här, så ska vi få information om det. Först ska vi dock lämna över till Peter Nilsson här som ska leda, eller berätta i alla fall, om Mångfaldsrundans nya projektpanel som ska vara ett stöd till er. Så jag lämnar över till Peter här som ska få berätta lite och ni får sitta lite lugnt i ro en liten stund och inte skapa själva. Jaha. Då ska vi se. Just det, Peter Nilsson heter jag. Och jag står här tillsammans med Patrik, Akram, Anna och Jessica. Vi skulle egentligen vara en person till här. Staffan Lindqvist som arbetar på Lunds ungdoms- och hemgård. Han är i Stockholm. Vi är en liten projektpanel i det vidare arbetet som börjar efter det att ni slutar här idag och sen framöver. Och det är inte så att vi på något sätt anser oss vara experter eller på annat sätt förhäva oss kring de här sakerna som ni har diskuterat här. Däremot så jobbar vi i olika organisationer och vi har en hel del erfarenhet var och en av oss, men framförallt tillsammans, kring hur man tar en mer eller mindre tokig idé från just visionsstadiet till konkret genomförda projekt. Vill du presentera dig? Jag var Mirma Denovic. Och vill du berätta, vad håller du på med just nu här? Ja, i vår grupp jag har föreslagit att det är viktigt inte bara se nuvarande mötesplatser som finns, men framtida mötesplatser, vilka möjligheter. Så att man ser att Kulturcentrum, Folkparken, Spiken Södra, Kulturcentrum, Förenings, Ungdoms och bildningscentrum, nya centrum på Klostergården, Stadshallen att bli mötesplats, riktigt, och kulturcentrum, Norra Fälladsgården och andra. På vilket sätt vi kan göra och vilka möjligheter finns att genomföra. Att ha ett mötesplats är en del av själva mångfalden och integration. Vad tycker du om Lunds kommun? Hur långt har de kommit med det här planet? Ja, det är bara i snacket, men inte genomfört de idéer som redan i 10 år existerade, att bygga om Folkparken till kultur, mångkulturcentrum, bibliotek. Och sen man började ändra sin inställning, till exempel att Stadshallen blir en riktig kulturcentrum med ett plats som ska leva hela, hela dagen, hela året. Inte bara. Och sen vår livsidé är att Spiken Södra kunde vara en fantastisk, när flyttar skolan, en fantastisk mötesplats med kulturcentrum, utbildningscentrum, ungdoms- och förenings-
Vi vet att att få ett politiskt beslut är svårt. Men jag skulle ställa en annan fråga. Vi har inte blivit valt för 2014 att vara kulturhuvudstad, utan det var Umeå som vann priset. Och här just idag fanns en person från kommunen där Umeå har varit här för att lära sig hur det funkar här hos oss när det handlar om integrationsmångfaldrunda. De ska göra en kopia just där. Vi har förlorat det här. Tror du att på något sätt kommer vi bli påverkat för att vi har inte blivit kulturhuvudstad genom att kommunen ska satsa mer kulturellt? Ja visst, det är den som Lunds kommun, de som gjorde det, bara var såna ord och man gjorde ingen någonting konkret. Och man genomförde det gamla projektet att göra om folkparken till kulturcentrum, multikulturcentrum. Umeå vann precis därför att de hade samarbete, kultursamarbete med andra länder. Och vi här, idén var att multikulturcentrum, att vi etniska grupper och sysslar med kulturen skulle vara där. Säkert att vi skulle haft större chansen att vinna den. Och därför, kulturen måste finnas, inte, och kulturen är bästa. Från fysiska kulturen, sport till teater och musik är bästa sättet att förbättra integration och mångfald. Jag har satsat de pengarna och det finns pengarna som är kvar att genomföra de projekten. Det är mycket billigare än att bygga helt nytt kulturcentrum som är bara för eliten och så vidare. Tack för din drivande förslag. Ja. Men sista fråga. Du har just nu idag deltagit i inspirationsdagen. Vad tycker du hittills har gått för en sådan dag? Ja, jag tycker det är bra, men någonting som jag märkte på en gång. Alla de som håller hela den är etniskt svenska. Jag har inte sett någon av oss så kallade invandrare att direkt delta i. Det skulle betyda något för dig att vilket bakgrund ska man ha när man ska starta en sådan stort projekt? Men i alla fall det finns erfarenhet om att jobba i, med integration och mångfald också mycket hos livsare från livsmänniskor som vi har sysslat så många år, men jag ser inte. Så du menar alltså på ett sätt att det är erfarenheten som egentligen ska vara bakgrunden för, inte nationalitet? Ja, det jag sa, det är bara svenska etniska, det var med lite sarkasm. Ja. Men det betyder att de har bra att jobba erfarenhet. Men du vet, när den som känner, som är drabbat, diskriminerat eller på något sätt känner den bättre ont än den som kanske bara. Jag förstår dig väldigt väl, Jubomir. Tack, du har jättemycket på ditt hjärta att berätta, men vi har kort tid för det. Tack. Tack, tack. Tack att ni har bjudit att inte bara göra intervju med de andra. Och vi ska göra det här. Så får man jättekort göra det. Så börjar vi med det så kan vi höra lite vad som har kommit fram. Någon grupp som vill börja? Varsågod Patrik. Tack. Vi kommer att försöka göra en konsert med folkmusik från olika delar av världen som spelar dels sin egen musik men dels spelar tillsammans för att skapa ny gränsöverskridande musik. Vårt nästa steg är att försöka ha ett möte och att skapa en webbplats för samarbete. Har ni någon tid för mötet då? Nej. Nej. Då får man skicka till Bengt. Ja, bra. Nästa idé. Jag heter Lars Brandel. Det blev ingen grupp av det, men jag tycker jag vill ändå berätta lite kort om det finns någon mer som är intresserad av. Jag har jobbat med ett projekt som heter Grön integration uppe i Laholm och vill gärna föra det ner till Lund också. Och det handlar om hur ska vi kunna skapa arbetstillfällen till
invandrare, vilket är ett ord som jag inte gillar, på landsbygden, på landsbygdsföretag. För många invandrare hamnar ju i tätorten och ja, av olika skäl som jag pratar med någon här också, inte på landsbygden. Så grön integration, sysselsättning på landsbygden för invandrare, det är dessutom ett ypperligt tillfälle för att få, alltså, skapa arbetskraft åt landsbygdsföretag. Så om någon är intresserad så heter jag Lars Brandel, spray.se. Perfekt. Har vi någon mer grupp som har kommit fram till något idag som man vill presentera? Ett nästa möte? Vi har inte nästa möte och vi har inte en jättegrupp. Men vi har en idé som vi kom fram till som jag tror vi tror kan definitivt integreras i ett antal andra grupper här. Så därför skulle jag gärna bara på en halv minut berätta. Och den är vad vi kallar det för Kulturen FN i Lund. Och FN kan ni lägga till en massa olika saker, frivilligt nätverk och så vidare. Men den också refererar till den här idén av FN, i vilken många olika saker kommer tillsammans. Och vårt idé var att steg ett skulle vara en kafédag, möjligen på Vikmanska eller något liknande plats, i vilken olika organisationer kommer, människor från olika organisationer kommer och helt enkelt berätta att de finns och vad de håller på med. Och då skulle vi haft, för att göra reklam för det här, en flashmob i vilket på en given tid alla på Stortorget som är involverade i flashmob berättar till alla de som är runt omkring dem om minst två andra aktiviteter som händer i Lund plus om den här kafédagen. Och sedan när de är tre minuter över så lutar man över och skriver tid och plats på gatan med Krita. Varsågod. Tack, är ni intresserade av det så hoppar ni på och tar tag i henne. Här har vi en grupp till. Ja, den grupp som ni har sett, framtida mötesplatser. Att man ser vilka kan vara framtida. Folkparken, Spiken Södra, Norra Fälladen, Fälladsgården och Stadshallen och Linero och vilka andra. Spiken Södra, ja, så. Välkommen att vi börjar, vi ser 6 december, klockan 4 i livslokalen, Kastanjegatan 15, telefoninformation 12 14 14. Välkommen att se också Livs, den bästa organisation för integration och mångfald. Det är lite reklam där också. Ja. Har vi en idé till här? Kommer den här? Vi tar korta sådana snabba inpass så alla får höra. Ja, vår grupp vill arbeta för en promenad för integration och mångfald. Vi vill organisera då en grupppromenad och besöka olika föreningar och verksamheter för att lära känna dem, känna deras adresser och höra lite grann om deras aktiviteter. Jag kan skriva upp det någonstans. Man tar tag i det. Ja, precis. Man tar tag i henne så får man reda på mer. En applåd också. Ja, jag sa att det kommer på din hemsida, de här olika grupperna och sånt. Kommer på Lunds. Bengt fixar det. Bara ni anmält det till Bengt så fixar Bengt att det dyker upp någonstans. Det är Bengts stora förmåga att få allting att synas överallt. Hej, hej. Ja, jag heter Frank van der Meer. Jag kommer också från Livs som Jubomir här, mannen med gråa skägget. Och vi hade som de flesta kan jag tro ett ganska kaotiskt samarbete och med mycket intressanta idéer. Det var i alla fall en som jag vill nämna, det är Håkan Rasmussen som äger golfbanan i Värpinge. Och han hade jättespännande idéer om hur han ville låta svenskar och utlänningar samarbeta och vara med tillsammans på golfbanan. Ja, det var lite så vaga tankar, men han ville gärna att alla ska vara engagerade och medlem i hans golfklubb. Och han, på något sätt bröt han mot fördomarna som många har kring golfklubbar, att det bara ska vara någon
sysselsättning för medelklass, rika, svenska, etniska män. Va? Utan han vill engagera alla. Fantastiskt. Därför vårt nästa möte, det blir att han kommer att tala i vårt radioprogram på 99.1 MHz FM. Det är samma som studentradion. Det är nu, det är varje måndag mellan 5 och 6. Det är nu ikväll också mellan 5 och 6. Jag ska rusa dit snart för vårt program då. Han kommer i alla fall tala om sina tankar, jätteinspirerande tankar kring integration. Och härmed kan jag också säga att om ni har något intressant projekt, eller det ska helst vara lite konkreta tankar kring vad ni har åstadkommit när det gäller integration, va? Det ska helst vara konkret, inte sådana flummiga tankar utan konkret. Då är ni väldigt välkomna att ventilera era konkreta resultat i vårt radioprogram Över gränser. Okay. Måndagar mellan 5 och 6. www.livs.se livs.org. Hittar ni på nätet. En sista, några sista gånger det. Hej, jag heter Marita Jabi och jag är här för organisationen Ubuntu teater och koreografi. Jag har varit med i en stor grupp idag som vi har pratat om väldigt mycket gemensamma och lite speciella frågor. Och jag, vi hade olika frågor uppe och en av dem som jag kände mycket för, det var den här frågan om lokaler och byta lokaler och utnyttja tomma lokaler. Och vi hade även mötesplats i det fria och sådana idéer. Men nu är det ju värdet som det är. Och vi kanske behöver bevara lite kulissar och rekvisita och sånt. Och det var den här frågan om lokaler och vettiga hyror för frivilliga organisationer. Som engagerar min grupp mycket. Och som ett första steg där, jag pratade med några andra här som där det gällde lokalbrist och svårighet att få pengar att räcka till. Att jag ska börja med att lägga papper i till kommunfullmäktige deras som medlemsförslag. Samt försöka skriva lite debattartiklar och argumentera för att frivilliga organisationer ska kunna få tillträde och repetera och träffas och så vidare. Och som får vara sina grejer. Tack. Har vi fler grupper som har kommit fram med idéer här nu? Ja, där har vi en. Kan vi ta det först så vi kommer sen. Vi tar snabba nu bara. Vad har ni gjort nästa steg? Och hur bjuder ni in? Hej. Torun heter jag. Vår grupp har kommit fram till att göra tre olika små projekt. Det ena är en teater som jag är inblandad i, som gruppen vill att den skulle vara med på mångfaldsveckan. Den heter Det allra vackraste av Nora och handlar om asylpolitik. Kan man förlåta det nästan oförlåtbara? Det handlar om vem äger ett land. Den pjäsen, det skulle vi som sagt gärna placera in i mångfaldsveckan. Den går året runt också. Sen har vi då det här någonting som vi kallar för Your Extended Family Party. Ett sätt att skapa nya kontakter. Det är också någonting som vi gjorde förra året, men vi vill göra det ännu mer extended version. För vi tänker oss små fester på olika platser. Också tanken att det inte bara ska vara under mångfaldsveckan. Också tanken att man kanske bjuder in äldre människor som kommer från ett äldreboende att komma till en fritidsverksamhet och möta upp unga människor. Det kan vara barn, det kan vara ungdomar, utbyta erfarenheter. Kanske det finns de som inte har farmor och farfar som kanske då får en kontakt. Det handlar också naturligtvis om att de här extended family partierna ska kunna bjuda in, så att säga att man kommer hit och man har bott här kanske ett par månader eller kanske till och med ett par år och så känner man inte en svensk.
att man ska känna att man har möjlighet att få en kontakt i en svensk familj. Så ni är hemskt välkomna om ni vill vara med i det här projektet. Då tar kontakt med Torun, Vildervin bland annat då. Och sen så håller vi också på med den där tredje saken, och det är nämligen poesi och sång på tåg och bussar under mångfaldsveckan. Så vem som helst som gärna vill sjunga en sång, ta något poetiskt som handlar om de fantastiska, underbara, unika olikheter och likheter som vi har i sorg och glädje över alla gränser. Följ med på vår tågresa. Tack så mycket. Jag vill gå där. Jag får genom bänk. Vem har vi med nu? Du är här. Vad är nästa steg med ert idé? Och var ska man träffa er? Tack så mycket. Jag är Elias Safar från Livs, som mina kollegor också, och från Irakiska föreningen. Jag vill börja med sist som min kollega sa, att det är roligt med golf. Är riktigt ändå, det är trevligt, men det är mot rasismen. Eftersom det i golfbanan, den enda som kräver gräs lagligt, lovligt, att man har gräs. Och man får slå vite utan att man blir straffad. Ja. Mina idéer. Faktiskt, jag har två förslag. Den första är många som pratade om. Det är mångkulturell café, och man kan utveckla den till olika saker. Som mångkulturell teater, eller musikgrupp, eller jazzgrupp. Det finns många sätt. Men det är en bra kärna för att vi börjar med. Och därför det är många som jag tror att håller med den. Så för att vi ska börja med. Och det är en träff som att vi kan också utveckla vad de andra vill. Kanske ett andra projekt också från denna punkten. När de börjar folk samla där, så vi kan veta vad kan vi göra mer till. Det är idé nummer ett. Idé nummer två, eller projekt nummer två, som gäller att göra en verksamhet som har två sidor. En sida är lektioner till hela verksamhet, gäller till nykommande folk till Sverige. Och nykommande folk, kanske det är första två veckor, kanske första fem år, det är nykommande. Så länge de är inte integrerat, de är nykommit. Så, och denna verksamhet har två delar som jag föreslår. Att en del är lektioner till att förklara vad som stämmer i samhället, regler, principer, etiketter, vad ska man söka var, vad ska man veta var någonstans och så vidare, med vem man pratar om vad och så vidare. Den andra delen är personlig sån engagera, att vi följer med vissa folk någonstans i hemma eller någonstans i närärende för att förklara till båda sidorna att vad de behöver. Det finns sådana. Vad är nästa steg? Ja, och den är att vi projekterar, att vi sätter både denna projektet i Livs eller någon stans där för att starta denna projekt. Det skapar också arbetsplats till flera arbetslösa. Tack. Tack. Jättebra. Har vi någon mer grupp som har skapats här som bara vill berätta om sitt möte? Ja, kom och berätta snabbt om ert möte. Bara så ni kan bjuda in de andra. Jag heter Maria Wäcker-Grufstedt. Jag kommer från Kulturcentrum Skåne och har suttit i en väldigt fin grupp hela dagen. Och vill väl snarare säga någonting om arbetssättet idag än fortsättningen. Därför att vi blev så väldigt förtjusta i att sitta och prata med varandra om varandra. Och att det i sig var så mycket kunskapsöverföring, så att vi har inte skapat ett projekt på det sättet, utan istället har bestämt oss för att vi ska åka och besöka varandras arbetsplatser. Så att det är vad vi ska göra. Jättebra, man kan jobba det lilla också. Har vi någon mer idé som finns här som vill bara presentera vart man ska komma och mötas nästa steg, så ska vi sedan avsluta. Hej, jag heter Karina Sascher och jag kommer från H43 Wheelers. Jag brukar vara med i Integration och mångfaldsveckan, och det brukar vara uppskattat.
Jag har alltså Sveriges första rullstolshandbollslag. Och det är integrerat på alla håll och kanter. Vi är 9-64 år. Man kan vara precis som jag, till synes utan något handikapp. Och man kan vara funktionsnedsatt på alla tänkbara sätt. Och vi spelar tillsammans. Och vi brukar bjuda in den här veckan till prova på. För att se att man faktiskt kan vara tillsammans på samma arena. Det förenar. Så ni är välkomna under veckan. Vi finns i arenan då. Det är några som är stående. Det är väl andra eller tredje året, va? Vilken rekommenderar du? Ja. Jag provat bara, men det var väldigt kul. Ja. Vi finns alltså i Färs och Frosta Arena. Men ni kan gå ut på hemsidan och se och läsa lite om oss. Vi exporterar till Norge och till andra delar av Sverige. Perfekt. Har vi någon sista som behöver presentera sitt möte nu? Då säger vi att Bengt kommer presentera alla möten som han får information om, eller hur? För att avsluta lite så ska vi både lämna över ordet till Bengt, men vi ska också lämna över ordet här bara 5 minuter till våra kära, vad ska man kalla dem, konstnärer som har försökt dokumentera vår lilla process här bakom. Så att vi, vad ni har gjort idag har de försökt samla ihop. Så det ska de få berätta bara snabbt om. Varsågod Lina. Ja. Vi har gått runt och lyssnat lite på er idag och plockat upp lite idéer, lite känslor, lite citat som har rullat på presin på skärmen som vi kan sätta igång igen sen. Och jag hoppas att ni alla går fram innan ni går hem och tar en titt på den här väggen. Och ja, det finns en del som kanske kan väcka tankar och funderingar och en del som bara är ett bevis på att ni har gjort ett jävligt bra jobb idag. Och har ni någonting ni vill lägga till så finns det en vit vägg där och allt vårt material här. Så vill ni skriva någon liten hälsning eller någonting som ni tycker vi har missat så gör det. Är det något mer så? Nej? Ja, tack. Riktigt snyggt. Bengt, vill du avsluta och informera om vad som händer här näst i mångfaldsrundansarbetet? Först ett par reflektioner. Vi har gjort det här några år nu, men jag känner verkligen en lika stor tacksamhet varje gång att ni lägger tid på detta. Jag tycker det är helt fantastiskt och häftigt att ni går ifrån era arbetsplatser eller kommer hit ideellt och lägger en hel dag på detta arbete. Och ja, det är väl så att man känner att man får mycket tillbaka. Det är det som driver och många kommer ihåg hur det har varit innan och så. Och sen också ett stort tack till alla som har lagt ner jättemycket jobb på att förbereda den här dagen. Sen ska jag understryka det som Maria sa, att den här metoden att jobba på det här viset förutsättningslöst. Låt vara att vi har en struktur, vi har ett program. Men innehållet skapar ni själva. Och det är verkligen så att det binder ihop idé och någonting praktiskt som händer konkret också. Eller hur? Så att en liten förhoppning att ni tar med er det här. Och sen skulle vi höra med er också. Tycker ni det här med projektstödspanelen är en bra grej? Hur många tror ni kommer att utnyttja det? Jag tror det kan bli rätt spännande möten faktiskt. Då får ni fokus på varje projektidé. Och alla de som sitter i panelen har ju olika typer av erfarenheter av att skriva ihop projekt. Och faktiskt få ut övertyga fonder och stiftelser om att också att deras idé är värt att satsa på. Så att utnyttja de 4 tillfällena som står till buds. Och jag hoppas ni inte känner att tröskeln är för hög. Att ni måste vara klara med en idé och så. Det räcker med det som ni har tagit fram här idag. Sätt samman det på en A4, ett Word-dokument, skicka till mig bara. Så har vi det. Och så hörs vi av om tider och sådär. Jag skulle bara säga tack och lycka till.
Tack så jättemycket för att ni kom och lycka till med ert arbete och era idéer.